Hej allihopa! Helen heter jag. De flesta kanske har sett mig att medverka i ett program. Men vi är inte här för att prata om det, utan Lisa har hört av sig till mig och frågat om jag ville bli stylad. Jag blev ju väldigt, väldigt glad, men samtidigt så tänkte jag kan ju inte tacka ja, för att den stilen hon använder i sina videos är inte den stilen jag hade kunnat bära riktigt. Så jag var väldigt kritisk och jag har nog varit väldigt, väldigt nervös med att vara med typ och bli stylad av henne. Men år 2019 har jag sagt till mig att jag kommer aldrig tacka nej till saker som jag egentligen inte vågar göra. Utan det kommer ändå, nej men att jag ska vara mer open-minded typ. Så här är vi. Jag har gett henne en liten challenge och det är att jag är väldigt petit och jag är 1,50 cm lång. Så vi får se hur det blir, för att jag känner ändå att det är väldigt svårt för oss att hitta kläder som är väldigt små och väldigt korta tjejer. Så vi får se om hon lyckas med det. Lisa, jag är på väg. Och välkomna tillbaka! Jag tror att många av er som kollar nu, precis som jag, har spenderat början av den här hösten med att kolla på Paradise Hotel. Och min favorit, utöver Jennifer, som jag känner lite sedan innan, har faktiskt varit Helen. Och det har nog varit många av er favorit också. Så vad gjorde jag? Jo, jag gick in i min lilla DM och skrev till henne: Helen, snälla kan inte jag få styla dig? Och Helen bara: men ska du styla mig? Okej, men vågar jag verkligen och vad ska jag få för stil då? Så här. Vi får väl se! Välkommen in, Helen! Välkommen in, finis! Hey. Det är som att du kommer direkt från parceremonin in. Jag bara, för det sista folk såg av dig var ju parceremonin. Jag vet. Jag tyckte du var så cool som inte sa att du hade varit med Marcello. Men jag tänkte så här, jag vill ändå inte vara dåliga förlorare. Nej. Och bara kasta skit på dem och sen så, ja. Det är så lätt när man står där och bara såhär, vad ska jag säga nu? Men jag så, ville liksom verkligen bara, jag har legat med det och det skit och sen ja, bara, du har ljugit för den. Det är egentligen konstigt inte fler gör så. För det känns som att många är ju kanske sämre förlorare än vad du är. Men jag tänker typ ifall att jag skulle komma tillbaka. Ja, ifall att. Då vill jag inte skaffa ovänner. Jag förstår, det var ju smart. Det var väldigt, väldigt smart. Du ska bli stylad. Mm. Och hur skulle du beskriva din stil? Gud, jag vet inte. Alltså jag är ju väldigt feg av mig. Men aha, samtidigt så kan jag ändå liksom spice till det lite. Jag tycker det är roligt, för du sa till mig innan du kom hit också i DM så här, att du var feg med kläder. Ja. Men jag tycker inte, alltså. Du har ju en liten så här crop top som du har liksom klippt upp själv. Ja. Och jag såg den här bilden på din Instagram när du var på festival i somras. Mm. Du är ändå så här klackar, någon stor liksom. Ibland är jag feg. Men aha, ibland så kan jag spice till. Men då är det verkligen så här, okej, okay, jag känner mig inte bekväm. Typ lite så. Men när jag kollar på dina videos så är det bara såhär, ja! Känns det läskigt? Okej. Okay. Känn bara såhär nu. Vi ska bara ha kul, slappna av. Och jag har ju självklart tänkt att det är du som ska komma till mig. Mm. Jag vill inte göra dig rädd på något sätt. Jag vill, nej, att du ska tycka att det här är kul. Ja. Jag har tänkt också utifrån att du är ju liten i kroppen. Och det är där jag var också såhär, ska jag verkligen till Lisa? För ska jag verkligen till Lisa? Har ni sett mig? För det finns, jag kan inte hitta kläder. Nej. Alltså jag måste verkligen se upp mina byxor liksom, lite så. Alltså det är väldigt svårt. Så jag tänker inte utsätta Lisa. Jag förstår. Det är lugnt för mig, jag har tagit fram saxen och jag har ju lite andra små knep också som jag ska berätta för dig. Jag tänkte att vi kör den första outfiten. Jag tänkte att vi kör det här till att börja med. Det är ett par höga jeans som är lite så här mom jeans fit på. Mm. Och så är det en crop top. Okay. Så du ska sätta på dig. Okay. Tack själv. Välkommen in! Du kommer lite fnittrande Helen. Vi ska lösa det här gumman, du behöver inte oroa dig. Okej, första petit hindret vi har kommit till nu, att skärpet är alldeles för långt. Och då klipper vi skiten. Sådär, vi är framme med saxen igen. Och då klipper jag ett snitt på sidan här. Titta. Nej men titta. Får vi en tisha. Sen ska du få ett par helt fantastiska skor. Jag står som att du ska få ett halsband. Sen börjar det bli lite kallt ute nu. Ja. Och då hittade jag den här assnygga bomberjackan. Med, eller bomber inte, dunjacka. Dunjack. Hur känns det? Det känns väldigt bra. Jättekonstigt. Men, är det skorna som är svåra? Ja, jag tror det. Det, det är lite så här, oh. Moonboots tycker du? Ja. Ja, men då har du provat det. Fast ska vara snyggt. Jag har faktiskt tips till här nu. För de här har jag köpt på barnavdelningen. Aha. Och de är 300 kronor billigare. Så ni som har så här 35-36, mm, ni kan handla på barnavdelningen. Samma modeller, men för mycket mindre pris. Jag tycker det här är skitcoolt. Du är klar. Jag ska berätta för er innan Helen ska posa att den här videon är i samarbete med Junkyard och med koden LISA15 så får ni 15% rabatt och allting är länkat här nere såklart.
Nu ska du få posa, gumman. Koncept, så du kommer fortsätta ha samma underdel, okay. Men vi ska byta överdel. Ah. Så du ska sätta på dig den här. Varsågod, välkommen tillbaka. Vad bra. Only God can judge. Only God och hela Sverige can judge you, Helen. Okej, okay. Only God can judge you. Välkommen in. Det går så här. Känns det så när du har hoodie? Ja, lite. Jag brukar faktiskt ta in den här mudden ett varv in så här. Då tycker jag det sitter lite snyggare. Det är inte så pösigt liksom. Men annars tycker jag att storleken var rätt bra. Nej, men det här var bra. Eller hur, den sitter liksom vid dina axlar så. Mm. Hörru, har du några bra tips på mer butiker där det säljs lite mindre kläder? H&M har ju börjat sälja 32 i storleken. Aha. Så det kan passa, men det är fortfarande lite stort. Är det liksom typ size 0 eller vad är det? Jag vet inte, typ 00 i sådana fall. Alltså det är litet i alla fall. Ja, det är väldigt litet. Sen har jag också hört om ASOS har ju petit line. Jag älskar ASOS. Och det har faktiskt också Boho. De har också petit. Så att jag tror att det kan vara bra om du som tittar är i Helens storlek. H&M tydligen då, har börjat få in. ASOS är absolut favorita, för där har de mycket mer att erbjuda. Så det är inte bara petit liksom, jeans och så som man ofta söker, utan det finns jackor. För att vi är ju väldigt korta, så petit jackor är väldigt bra, men vill ha ändå den längden som man ska ha. Ja, det är klart. Jag har i alla fall plockat det här från Junkyard som sagt, och vi har gjort, eller jag har gjort mitt bästa med att hitta grejer som jag tror kan passa det i alla fall. Och jag ska fortsätta ge lite tips på hur man kan tänka för att det inte ska kännas för stort. Vi ska faktiskt sätta på dig kappan här nu. Jaha. Och den här är ju mega mega lång. Ja. Men jag tror att det kan bli asfett faktiskt. Jag har fått lite skäll också från en följare som sa att den här ska upp. Den här ska man tydligen klippa. Klippa, det gillar jag. Jobbigt, för det hatar jag, är så långt bort. Saxen låg långt bort. Det visste faktiskt inte jag. Nej, det visste inte heller. Nej, men titta, man ser ju att man ska klippa. Ja! Kolla! Pingvinskärten. Sådär. Luvan över. Jo, det här är helt rätt, Helen. Nej, det var stort, eller? Nej, det här är helt rätt, faktiskt. Exakt så här skulle den sitta på mig också, om jag skulle tagit den i Excel. Vilket jag skulle kunna ha gjort. Det här är asball. Det här tycker jag är riktigt, riktigt ball. Det ser så dyrt ut. Men för att den inte ska kännas riktigt så här lång och stor, så tänkte jag att du ska få prova med klackar. Vi provar. För det här är ju också inte så kul, att det hänger sådär. Nej, precis. Fast nu blev det coolt istället. Ja, nu blev det coolt. Ja, det där gjorde mycket. Ja, det där gjorde väldigt mycket. Wow, super, super fin. Hörru, har du haft keps någon? Nej. Ska vi prova? Här är det bara att säga ja, vet du. Men ska jag ha öringar? Absolut. Ska jag ha två då? Mycket. Den ska vara tajtare. Jo, du är skitcool i keps. Men det är en vanlig grej. Jag kände mig inte fin första gången när jag satte på mig keps. Men jag känner typ så här orten, lite edgy. Och sen typ, har inte hittat mig själv. Jo, men det här är ju, nej, men det här är ju alltså alla coola tjejer i hela Stockholm klär sig så här. Alltså med så här kappa, hoodie, keps och klackar. Men vart är jag på väg? Du är på stan liksom. Du kan träffa vem som helst, du kan träffa något snyggt gammalt ex. Du kan gå på en av. Jag vill inte träffa en ex i det. Vill du hellre ha sneakersarna, eller känns det som jag vill få? Jag tror jag vill ha sneakers. Ja. Vi kan ta dem vågande. Är det sant? Ja, vad har hänt nu? Jag vet inte, jag har hittat mig själv. Ja. Vi tar dem vågande. Okej. Okay. Alltså Helen, du är så cool. Jag hade kollat en extra gång om du gått förbi mig så här. Hade du? Ja, det hade jag verkligen. Jag hade också, jag hade bara, what the fuck. Hörru, är du glad att du var med i Paradise? Jag är jätteglad. Nej, men alltså jag är så nöjd med min insats. Jag med. Jag är så nöjd med dig och din insats. Jag tycker verkligen att ni var så girl power. Ja. Du och Jennifer, alltså. Men vi ville, det var inte, eller nu pratar jag för mig själv. Ja. Det var inte mina intentions riktigt att vara okej, nu ska jag vara girl power. Det bara jag gick efter mina känslor och sen så blev, resultatet blev som det blev. Ja. Det är jättemånga som bara, du står för girl power och sånt. Ja, alltså. Jag står för vad jag känner, och sen så om du kallar det girl power, då får du kalla det. Ja. Du bara har det, gumman. Hörru, ska vi testa också och ta av kepsen och köra ett par glasögon? Ja. Bara se hur det känns. Jag gillar ju så här. Så här. Ja, jättesnyggt.
Men du ser att du är cool, Helen. Can't see the haters. Nice. I was starving, now I'm mean to my belly full. From up north, we get cold, you need a heavy coat. Scared to end up on a shirt before it's centerfold. Devil on my back, target on me, deadly too. Play for keeps, don't tweet. It's not peace, don't speak. 24, no sleep. This is real, no tweet. My bros for life. Can't break this link. Family on my side. Baby, stay around me. Är du redo för sista outfiten? Ja. Då kommer den här. Det är nämligen så att du och jag ska twinna lite. Ja. Har du sett ett par byxor? Ja. Ja. Kan inte se så mycket annat. Yes. Välkommen in. Hörru du. Kommer ett litet tält. Den här kan man ju dra in, det är ju tur. Och det här är också ett tips till er som är petit i kroppen. Att köp saker med dragsko, det kan vara allt från i mjukisbyxor till tröja. För då kan ni liksom lyfta upp och dra in så att man får in midjan. Byxorna är väldigt långa. Väldigt långa. Jag tänker att vi klipper dem. Fast de satt jävligt bra här. Men oh my god. Det här var jättebra. Det här händer inte det ofta. Nej gud nej, jag har alltid problem här. De sitter ju superbra, vad var det för size då? Vad är det för size? XXS small, de heter really tight. Really tight. Tips, finns länkat här nere. Ja, tar vi dem för då ska vi klippa dem. Vet du en person som alltid klipper sina jeans? Du. Nej, nej jag behöver inte. Hannalicious. Va? Hon är, man tror inte det men hon är jättekort. Hon köper då vanliga jeans och sen så klipper hon så får hon den här snygga fransiga längst ner. Det här är snyggt när det blir så här fransigt. Men ja, det här är jättebra. Det här är frågan är om det inte är för kort nu. Nej. Nej, men det här blir bra. Ja, ah, kolla. Gud, de var verkligen tajta på dig. Och perfekt längd. Det här var jättebra. Det här var jättebra. Den här kommer jag kunna använda. Gud vad bra. Vad glad jag blir. 100% med hoodie. Ja, med hoodie. Så, och så ska du få dem där. Ett par jeans i din storlek, vad bra. Det var sjukt. Sjukt att allt som krävs är bara att klippa dem liksom. Ja. Det enda ni behöver köpa, småttingar, det är en sax. Och jag kan säga att jag är inte klar med saxen. Är klänningen som klippas? Nej, den tycker jag faktiskt kan vara. Den är lite cool att den är så lång tycker jag. Men du ska få en jacka som du ska klippa. Här är jackan. Och den är XS. Mm. Och om vi kollar på mig bara. Så ser vi, nu är den här för liten. Men det är väldigt snyggt när den går av här. Mm. I svanken. Mm. Och det vill vi att jag ska göra på dig också. Men det kommer den det inte, kommer göra. Inte göra. Så vi testar att sätta på den nu. Eller? Och bara se hur det ser ut. Ja, ser du? Det här det går ju liksom ner till höfterna på dig. Precis. Om vi kollar bak också. Ser här. Då går det liksom ner till rumpan. Vi vill att den ska sluta så att man ser svanken. Mm. Det är mycket finare på kroppen. Smittrande liksom. Ja, nu ser det bara stort ut. Exakt. Så jag tänker att ungefär där den här går av. Mm. Där vill vi ju även att jackan går av så att man ser midjan. Då får vi helt enkelt kolla vart det är. Mm. Och det är ju mellan de två knapparna. Och jag kan säga att jag köper skitofta stora jackor i XL och så klipper jag. Hörru, en liten cropped jacka som är i perfekt längd för dig. Men alltså, vad är det nu? Vad är det nu, Helen? Jackan är jättefin. Men hade jag gått runt så här. Känns det konstigt för kjolen eller? Då hade jag bara, om vi gör så här då. Det här är mycket bättre tycker jag. Då känns det bra. Ja. Ja. Ska vi byta tillbaka till den andra Nike-toppen? Ja. Ja. Okej, okay, välkommen. Ska vi se om det känns bättre. Du kommer in med självförtroende i alla fall. Det här känns bättre än klänningen faktiskt. Ja, bra. För det sitter inte dåligt grejerna. Nej, supertight. Supertight? Är det ovant att det är så tight? För att ha det så här tight så måste jag se upp det. Ja. Det är mest därför jag bara, vart har jag... Men nu har vi bara... Nu är min tanke att det blir väldigt kallt. Mm. Det blir vinter. Mössa. Varsågod. Den där passar du i. Och sen har jag faktiskt plockat ut en halsduk också. För jag tänkte att det blir riktigt kallt. Kanske jag ska på mig jacka. Alltså lite köpig. Nej. Prioriteringen är magen fram. Okay. Jag tänkte faktiskt även att du ska få en riktigt snygg klocka. En klocka också? Ja, med diamanter över hela. Jag tycker du är skitcool. Men det blir lite overkill med den här. För det är fel till jackan. Alltså det känns som att jag är en dansare. Ja. Nej men det här är bra. Det här, jag är dansare, jag har lite stil och cool och sånt. Men jag har en date med typ ZE eller Anton. exakt. De skulle ju kolla en extra gång om du gick förbi. Tror du? 100%. Nej men då är det. Du ser ut som en riktig så här rappargroupie. Ja. Typ så här, han kommer och ska spela in och vill att vi ska dansa på honom. Och jag bara... Ska du tänka glasögonen? Jo.
for the record, I'm done trying. Nu är du ylar rappkillarna. Nu är det liksom så här, om inte så att jag hör av sig, då vet jag inte vad jag ska göra. Ja. Då vill jag inte vara med. då lägger vi ner. Been a little too nice to y'all. Now I got a up price on y'all. Snake eyes on dice for y'all. Shoulders on ice for y'all. Frozen. 86 all the hate. I won't get a ball today. Got lost in the ballin' age. I'm flipping the balls, I'm flipping the flipping the flipping the all record off record. I still. Det känns som att vi fick ihop lite ändå. Ja. Som passade kroppen din. Jag älskar det här. Minsen älskar jag. Jag är inte en enda svarta instrument. Och nu har du det. Ja, slanga. Jag bara, Ja, de är inte ens långa. De sitter perfekt. Det gör de faktiskt. Vill ni handla någonting inne på Junkyard, då klickar ni er vidare via länkarna här och använder koden LISA15. Och glöm inte nu att följa Helen på Instagram. Mm. Där livear du en del. Ja, jag älskar live. Ja, hon älskar live. Nu drar vi. Can't see the haters.